Ta chansen nu att gå webblärarutbildningen i Suzuki Oriel-metoden. För jag har sänkt priset med 37% för jag vill uppmuntra kursdeltagare att även gå upp i examen efter utbildningen. För med en examen så formaliserar ni utbildningen och blir ännu attraktivare på arbetsmarknaden. Så gå in på suzukiorgen.com och läs om utbildningen under fliken kurser. Välkomna!